I en klass går det 24 elever, varav hälften av eleverna är pojkar. En fjärdedel av pojkarna är från Skåne. Och vi ska beräkna hur många pojkar det är från Skåne. Vi arbetar i programmet RunMat och dit kommer vi genom att gå med piltangenterna och markera ikonen RunMat. Vi trycker Exe för att komma in i programmet. Vi börjar med att räkna ut hur många elever som är pojkar. Då kan vi multiplicera 24 med en halv. Och det kan vi skriva i bråkform genom att trycka 1 och så knappen för bråk här och sen 2. Och så trycker vi Exe för att få svaret 12. Nu ska vi beräkna hur många som är från Skåne och det är en fjärdedel. Då ska vi ta 12 multiplicerat med en fjärdedel. Och om vi nu trycker multiplikationstecknet direkt här, då kommer svaret, det vill säga 12 från den tidigare uträkningen, att användas. Och sen knappar vi in nu en fjärdedel genom att trycka 1. Och så knappen för bråk där. 4. Trycker Exe för att få svaret. 3. Det är alltså 3 pojkar som är från Skåne i klassen.